Sverigedemokraterna, ogillar HBTQ och muslimerna, som ogillas av USA, som ogillas av vänstern, HBTQ ogillas av muslimerna då det följer Koranens förlegade och ibland förtryckta skrifter som säger att HBTQ är onaturliga och borde inte finnas. HBTQ vill bli accepterade i hela världen. Åt all och oss alla. Rättvisa, jämlikhet, frihet, solidaritet, självklarhet. Men, och hör här. Sverigedemokraterna ogillar invandring av muslimerna. Men Sverigedemokraterna kommer då på att det kan fiska till sig valröster av HBTQ. Så att Sverigedemokraterna växer och då lättare kan förhindra invandring av muslimerna. HBTQ gapar, fogar sig och ansluter sig till Sverigedemokraterna som ler i mjugg. Nej! Avslöjad! Vänstern vill ha hit muslimerna, som båda ogillas av USA med förföljelse och krig. Trots att vänstern är emot att bekämpa förtryck i alla lägen, vill de ha hit muslimerna, som står så mycket för förtryck på grund av Koranens förlegade och ofta förtryckta skrifter. Som sagt. Men då blir det farligare för HBTQ att gå på Sveriges gator med så många muslimer här. Sverigedemokraterna klappar HBTQ på axeln gällande muslimerna och förtrycken av HBTQ. Förtrycken flydde muslimerna ifrån. Förtrycken tar det med sig i demokratierna. Förtryck som verkligen hör dåtiden till. Oacceptabelt, bakåtsträvande. Här i Sverige gäller detta. Jag vill ha demokrati, ti, och få vara fri, demokrati, ti, och få vara fri. Vänstern har alltid sett mellan fingrarna gällande förtrycken inom islam. Förtryck som det annars alltid kämpar emot. Denna symbol har ni ju till exempel. Muslimerna röstar på sossarna plus det diskutabla partiet Nyans och
vänstern. Som för att behålla muslimerna tonar ner allt motstånd utifrån mot muslimerna med en skylt. Slöja eller inte är alltid kvinnans val. Med denna skylt som är falsk stöder ni islamdiktaturerna i världen. Bär du inte slöja i islamdiktaturer är det lika med döden. Bär du slöja i demokratier stöder du islamdiktatorerna i världen. Och går samtidigt i islamdiktatorernas ledband. Det står ingenstans i Koranen att kvinnan ska bära slöja på huvudet. Slöja är alltid förtryck. Avslöjad. Du muslimska kvinna här i vår demokrati. Det minsta du kan göra, solidarisera dig med dina stackars medsystrar i islam. Förtryckare länderna, ta av dig förtryckare slöjan. Nu, visa respekt, gör dig själv avslöjad.